Is och snöankare är någonting som mycket sällan kommer till användning på de berg som jag och min hustru klättrar. Men det är nödvändigt att känna till hur man gör dem, då de ibland kan vara av livsavgörande värde, inte minst ifall någon behöver räddas från en glaciärspricka. Att bygga de här ankarna är ingen komplicerad vetenskap, men någonting man måste öva på tills det sitter i ryggmärgen. Om du lär dig det här vid ett tillfälle och sen aldrig övar, är risken överhängande att kunskapen försvunnit den dag du behöver den. I vår snöiga del av världen är det här ju tämligen enkelt att öva. Det är bara att gå ut i trädgården och börja leka i snön eller bege sig till närmaste istäckta vattendrag. Inte minst så är det bra att öva i trädgården då man där kan prova gränserna för vad som går och vad som inte går utan att konsekvenserna blir alltför allvarliga. För att sätta en isskruv hugger man först fram en fräsch isyta. Använd den längsta skruv som passar och skruva ner denna rakt ner i isen. När du bygger ankar i is, placera dessa helst 50 cm eller mer från varandra, så bör de inte lossna tillsammans som ett isblock om olyckan är framme. Isskruvar är väldigt dyra och ingenting man vill lämna efter sig. Ett alternativ är Abakalov-ankare. Man använder här en isskruv och borrar in den med cirka 45 graders vinkel i isen, varefter man tar bort den och borrar ett nytt hål på lämpligt avstånd så att man når botten av det första hålet. Man kan därefter trä in ett rep eller en slinga. För att få upp denna i det andra hålet behövs ett verktyg. Och lämpligen tillverkar man detta av ståltråd från en klädhängare och gör en liten krok i änden. Vid firning kan man använda ett Abakalov-ankare och en isskruv för den tyngsta personen, medan den sista personen firar endast på Abakalov-ankaret. När det gäller snöankare så finns det lite olika varianter. Den hårda vindpackade snön som är typisk för bergen är utmärkt för att bygga dess ankare. Tyvärr kommer ju snö i olika former och en snödriva kan bestå av olika lager av olika kvalitet. Det är därför viktigt att identifiera snökaraktären just där man avser bygga sitt ankare. Är snön inte tillräckligt kompakt kan man försöka att packa den, men ibland är inte heller det möjligt. När snön är av tillräckligt god kvalitet, eller rent av möjligt att göra ett ankare av själva snön, en så kallad snowbollard. Tyvärr var tillgången på högkvalitativ snö i min trädgård lite begränsad. Så efter den här lektionen har jag infogat några presentationer från Glenmore Lodge som är mycket pedagogiska och i detalj visar hur man bygger bland annat snowbollards och också hur man bygger ett typiskt ankare av en isyxa. Istället för en isyxa så kan man använda skidstavar, skidor, tältpinnar eller rent av en förvaringssäck fylld med snö. Lite snabbare varianter för lite mindre pålitliga isytsankare finns också, men vi hoppar över dem den här gången. Vi tittar där också på hur man kan förankra rumpan vid behov. Mer information om allt detta hittar du på vår hemsida. Lycka till!